Hej och välkommen till kursintroduktion till introducerande projekt 1DT308 och 1DT902 hösten 2021. Jag som pratar heter Fredrik Ahlgren och är lektor vid datavetenskap och sitter i Kalmar. Varför kursintroduktionen spelas in på stream idag och inte live på campus är på grund av en förkylning, så nu vet ni det. Jag kommer allihop att träffa er så fort jag får tillfälle. Det jag tänkte snabbt rulla igenom idag är vad ni hittar i ert schema och hur ni navigerar runt i den informationen som finns. Kommer titta på studieguiden, kursplan och lite om lärareplanering. Och även efter den här själva initiala delen är slut av kursintroduktionen så kommer jag också visa lite grundläggande kom igång med hårdvara. För det är trots allt en del hårdvara vi kommer jobba med i kursen. Kursens idé är att vi ska kunna jobba i projekt med varandra. Det här är som jag brukar säga en av de roligaste kurserna som man kan jobba i både som student och lärare. Och i stora drag så handlar det om att ni får en chans att lära er verktygen och lära er grunderna i hur ni ska jobba tillsammans i ett projekt. Och det är ju så här att ingenjörens roll i yrkeslivet handlar till absolut största del om att kunna samarbeta med andra. Och att kunna samarbeta mot ett gemensamt mål. Vilket är denna kursens syfte, att ge en introduktion in till det här arbetssättet. Tänk nu på att projekten kommer vara av en stegrande karaktär. Vi kommer ha en del laborationer i början som görs individuellt för att ni ska lära er grunderna. Men vi kommer ganska snabbt efter halva kursens gång jobba tillsammans i en grupp mot ett projekt som ni faktiskt själva har stor frihet att välja. Varför vi jobbar med hårdvara i den här kursen och inte ren programmering, det är bakgrunden till detta är att nu har vi en möjlighet att koppla ihop något mer abstrakt programmering som ni har på med nu i Python-kursen. Med våran verklighet vi har runt omkring oss. Och vad passar då bättre än att introducera Internet of Things och hårdvarubiten som en blandning av detta. Ni kommer också få en insyn i yrkesrollen. Så det kommer vara ett par stycken gästföreläsningar som kommer resultera ut i en reflektionsrapport under kursens gång då. Men i stora drag så handlar kursen om här att jobba i projekt. Vi kommer prata lite om kvalitet och hur man testar och hur man sätter upp en kravspecifikation. Och själva samarbetet i projektet är ju en central roll i det här. Tänk nu på att ta hand om varandra. Den här meningen är kvar sedan coronaåret förra året, men vi vet inte vad som händer. Och även hårdvaran. Det är så att vi kommer jobba ganska mycket med hårdvara. Så var försiktig med hårdvaran och plåga den inte alldeles i onödan då. Det handlar om att man är något försiktig när man kopplar i och kopplar ur USB-sladdar och sånt då. Så att man inte bryter sönder saker för det blir så mycket jobbigare. Nu är det så också att en av kursens mål som jag kommer visa kursplanen alldeles strax är också att ni ska lära er att söka efter information, relevant information. Så det är, och jag bara poängterar ut detta nu då, det är med avsikt en del hål i laborationerna där ni själva är tvungna att söka information för att fylla i. Det är alltså med avsikt. Vilka plattformar kommer vi att använda? Vi kommer att använda Moodle och vi kommer att använda GitLab. Och i stora drag här nu så kan vi se vår Moodle-sida här nu bakom mig. Där kommer vi använda för, det är lite grann av en placeholder. Hittar ni till Moodle-sidan så kommer ni hitta vidare väg därifrån. Men mycket av den statiska informationen på kursens webbplats kommer faktiskt ligga på vårt GitLab repository. Och ni hittar alla länkar här.
Så det kommer läggas upp. Här hittar ni bland annat då våra scheman för alla olika grupper. Och det kan vara intressant att veta är att det är inte mindre än 4 stycken olika studentgrupper som samsas och läser den här kursen samtidigt då. Så vi har 2 stycken civilingenjörsgrupper i teknisk matematik och mjukvaruteknik och 2 stycken högskoleingenjörsgrupper i mjukvaruteknik och datateknik. 3 av de här 4 grupperna befinner sig på Växjö campus och en i Kalmar campus. Vi kommer se lärare och labbhandledare från bägge campus, men var medvetna om att det kommer bli att ni får hålla koll lite grann på schemat och hålla koll på om det blir en dubbel föreläsning. Sen kommer det vara i några fall att föreläsningen hålls på bägge campus. Och vid vissa fall så kommer det vara en stream som går till Kalmar eller Växjö. Detta får ni hålla koll på i schemat. Och tittar vi på assignments så det ni ska leverera i kursen är laborationer och dessa kommer ni att bli examinerade på via att gå på labbarna och visa upp dessa laborationerna på, för en labbhandledare eller lärare. Det kommer vara en assignment som kommer lämnas in på modeln och det kommer vara reflektionsrapporten på yrkesrollingenjör. Så det är den modeln kommer användas till just inlämningen av reflektionsrapport ingenjör. I övrigt så är det mesta informationen på vårt GitLab repository och den hittar ni här och ni kan gärna lägga det i en bokmärkeslänk. Så här är vi nu inne på kursens informationsplats och här kommer vi alltså hitta det mesta som rör den här kursen. Om vi börjar titta lite vad vi har framför oss här nu. Så har vi i våran readme-fil här nu så har vi en studieguide. Det står lite om viktiga länkar och jag vill bara nämna det att jag förväntar mig att samtliga av er går med i gruppen 1DT308 902 introducerande projekt på Slack. Där kommer vi att publicera all information så att ni hela tiden kan hålla er ajour om vad som händer och när det händer. Vi kommer pinna de här posterna så att de syns väl. Ni hittar också ert project template. Vi kommer prata om själva examinationsuppgiften något senare, men det finns, den finns här. Och våra laborationer. Och det är framförallt de som vi kommer sätta igång med ganska snabbt här då. Och de ligger även i strukturen här under. Så här har vi våra laborationer. Jag tänkte snabbt visa våran kursplan. Kursplanen ser ut så här. Och ni som inte har letat upp en kursplan innan kan det vara en bra övning att göra. Det är bra för alla kurser. Kursplanen är ju vårat kontrakt med er som studenter. Det här är det som styr våran undervisning och design av kursen. Och kursplanen ska ju avspegla det som ni får lära er. Och tittar vi på den här kursplanen nu och går igenom våra mål så har vi i detta fallet då att vi har ett kursmål där ni ska kunna förklara hur systemkrav tas fram och specificeras och testas. Det kommer vara en del föreläsningsmaterial just på kravspecifikation. Vi kommer prata lite om projektledning och kvalitetsarbete innebär i praktiken. Och redogöra för mjukvaruindustrins olika sektorer och arbetsuppgifter. Och det här täcker vi ju in då i den här assignment om inlämningsuppgiften för reflektionsrapporten då. Tittar vi på färdighet och förmåga så har vi ett mål där att ni ska kunna utveckla program för en enchipsdator och en microcontroller med externa enheter såsom sensorer och nätverkskoppling. Och det här har vi själva IoT-delen. Och den här är väldigt central i den här kursen för det blir det kittet som vi kommer jobba runt omkring. Så ni kommer alltså programmera en microcontroller och det är där som vi kommer jobba största del. Det kommer vara en del bitar som kommer handla även om backend och på cloud, så på serversidan. Men ni kommer säkerligen lägga den mesta tiden att programmera en mikrokontroller.
Ni ska kunna analysera ett problem, skapa en kravspecifikation och implementera lösningar och verifiera att lösningen uppfyller alla krav. Och det här var vi inne lite på testningen då, att efter ni har gjort en kravspecifikation så bör vi också verifiera att den här kravspecifikationen är uppfylld. Denna kedjan kommer ni själva att jobba med i själva projektdelen, så det kommer ungefär efter halva kursen. Det kommer vara tekniska projektverktyg såsom versionshantering med Git. Så icke förvånade här nu så kommer vi alltså jobba med GitLab som verktyget under själva projektet. Det är där ni ska lämna in ert projekt. Det blir till många sätt liknande som när vi jobbade med miniprojektet i Python-kursen. Men här kommer det vara under längre tid och det kommer förväntas att ni gör det lite mer ingående än vad ni gjorde i miniprojektet. Självständigt söka och värdera information om hårdvara och hur man löser programmeringsproblem. Och jag vill inte nog understryka det här kursmålet. Det är så att ni kommer behöva ta reda på dokumentation ifrån hur en sensor fungerar till exempel. Och ni ska kunna implementera den här ifrån dokumentationen, hur den ska användas. Och det kommer vara en hel del dokumentation som ligger på tillverkarnas sidor och även att ni får gå till manualerna för till exempel MicroPython, vilket vi kommer använda, och leta information. Så allt kommer inte vara givet, utan tanken är att ni ska in och läsa dokumentation och implementera detta. Strukturera och genomföra en skriftlig och muntlig presentation. Det här är ju hela vad allting slutar på när vi redovisar det stora projektet här i slutet då. Då ska ni ju både ha en skriftlig och en muntlig presentation, och om ni vill ha högre betyg så kommer ni också kunna få möjlighet att spela in en liten rolig film som gjordes faktiskt under förra året. Många roliga små filmer. Och likadant det här att ni ska genomföra ett projekt i en grupp då under begränsad tid med de här arbetsformerna som vi presenterar. Det här är i stora drag vårt kursmål. Tittar vi på innehållet då så kommer vi att jobba en hel del med hårdvara och mjukvara i den här kursen då. Värt att nämna nu då är att kursens idé är att vi använder hårdvara och IoT som ett sätt för att vi också kunna jobba i projekt. Det här är ett, som jag själv tycker, ett alldeles utmärkt sätt att koppla programmeringen närmare verkligheten. För det ni kommer jobba med nu är saker som lyser, som mäter verkligheten, och ni ska skicka den här datan någonstans, ta hand om den, och ni programmerar på någonting som ni faktiskt kan ta på. Vilket gör att den här abstraktionen möjligtvis blir lite mindre då. Då flyttar jag tillbaka till PowerPoint-videon. Och studieguiden som jag också vill nämna lite grann om, den förväntar jag mig att ni läser. Om vi tittar på vår studieguide, ni kommer hitta de här länkarna på många olika ställen. De är crosslänkade från Moodle och fram och tillbaka, så att det ska inte vara något som helst problem att hitta informationen. Det är min förhoppning. Där hittar ni återigen en länk tillbaka till Moodle-sidan till exempel. Tittar vi på studieguiden här nu så ser ni att ni hittar både kursplaner, GitLab, Slack-kanal och Project Template. Mycket är dubbelt. Men studieguiden, den är en guide som ni ska kunna sätta i näven och i stort sett förstå hur hela kursen ska kunna, hur ni ska kunna genomföra hela kursen. Jag förväntar mig att ni har en ganska stor interaktion på Slack, i och med att vi är ganska spridda studentgrupper i flera stycken olika klasser, både på och dessutom på två stycken campus, så förväntar jag mig att ni använder Slack för kommunikation vad det gäller alla typer av frågor. Jag ser helst att det inte kommer några direktmeddelande eller några e-post vad det gäller specifika frågor om någonting, hur man gör någonting eller hur man ska genomföra någonting, utan de enda gångerna ni skickar ett direktmeddelande eller ett mejl till någon i kursadministrationen, så gäller det i sådana fall i er egen medverkan eller betyg eller på något sätt den biten. I övrigt så bör ni ställa alla frågorna i det öppna forumet och då i våran Slack-kanal.
passa på också att ha kul när ni genomför den här kursen, för att det här är en rolig möjlighet för er att öppna upp ögonen på en liten helt nytt sätt att, att jobba med programmering. Och jag ska nämna mer om den här. Det är deltagande biten här är viktig att nämna, och det är så att föreläsningar är ju sällan eller aldrig obligatoriska i universitetsvärlden. Men alla examinerande moment är ju per definition obligatoriska om ni vill ha ett betyg. Och då vill jag bara vara tydlig med att det kommer krävas att ni är på laborationerna om ni ska ha någon möjlighet att kunna redovisa era laborationer. Nu är det så att laborationstillfällena som vi har utlagda i schemat, ni kommer inte kunna se dem som tillfällen då ni kan gå dit och göra klart det som förväntas av er. Utan laborationstillfällena kommer till stor del gå åt av att redovisa era uppgifter. Med det sagt så vill jag bara säga att jag förväntar er att ni lägger ganska mycket tid, åtminstone 20 timmar per vecka, med att jobba med de här uppgifterna vid sidan av planerad lektionstid. Det kommer gå åt en hel del tid när ni jobbar med de här sakerna. Under sista delen så kommer vi ha ett avstämningsmöte varje vecka med en lärare under själva projektdelen. Mer detaljer om själva projektet kommer komma lite senare i kursen. Kursmålen har jag redan avhandlat här, och vi ska se här nu så att jag säger rätt deadlines. Jag hoppar tillbaka till våran. Där har vi våra deadlines. Deadlines för kursen är förhållandevis enkla. Vi har 4 stycken laborationer. Egentligen kan ni läsa till att det är 5, men den nollte laborationen räknar vi inte, utan den är getting started, och den kommer jag prata lite om redan idag. Men varje vecka så förväntas att ni redovisar en styck labb. Och tittar vi på hur laborationerna ser ut, nu ska jag klicka tillbaka till labbarna här. Och här har vi till exempel labb 0, getting started. Den här förväntar jag mig att ni i stort sett sätter igång med så snart som möjligt redan den här veckan. Denna veckan har vi ingen deadline, utan denna veckan handlar om att hämta ut hårdvara och sätta igång med grunderna. Men alla labbarna är beskrivna på ett sådant sätt så att ni ska självständigt kunna genomföra labbarna. Och de bitarna som inte är beskrivna i labbarna är sånt som vi förväntar er att ni löser själv. Getting started-labben är bara att komma igång, och sen kommer vi snabbt in på labb nummer 1 till exempel, och då ska vi blinka lite externa LED-lampor. Och så ökar stegningsgraden ganska mycket. Tittar vi till exempel på den sista labben så är det LoRa vi kommer jobba med, och det kommer att vara en hel del nya koncept som introduceras. Det kommer hamna en del föreläsningsmaterial på de här bitarna under resans gång. Men jag vill bara trycka på att labbarna här nu, de här deadlinesen som vi har framför oss, då är det vid ditt sista labbtillfälle under den veckan. Det betyder att denna veckan, så vilket är vecka 45, då har vi alltså ingen deadline. Men nästa vecka så är det deadline på labb nummer 1. Om du har ditt sista laborationstillfälle på en torsdag eller på en fredag, så innebär det att din sista tillfälle att redovisa den veckans labb är på ditt sista labbtillfälle den veckan. Hoppas att jag var tydlig nog för det. Så det kan alltså skilja en dag mellan olika grupper, och det är någonting som ni får leva med. Vilka är inblandade i kursen? Jag är kursansvarig för kursen och heter Fredrik Ahlgren, jag nämnde det innan. Vi har i Växjö också Jonas Lundberg som kommer att vara inblandad i både framförallt laborationsbiten. Jonas känner ni väl sedan Python-kursen.
Vi kommer också bli gästade av Daniel Toll och Tobias Olsson samt Francis Palma för diverse olika inslag vad det gäller krav och testning och kvalitet. Laborationerna kommer vi göra på schemat som vi ser nu, och där kommer vi också ha ett helt gäng labbassistenter med oss, amanuenser. Och i Växjö så kommer vi ha Jonas Lundberg, Love och Johan som amanuenser. Jonas är inte amanuens, han är lärare, men han kommer också vara labbansvarig. I Kalmar så kommer det vara Elin Björk som kommer vara huvudansvarig för våra laborationer. Själva projektet kommer handledas av mig och Lars Karlsson, och ni kommer få träffa honom lite senare i kursen. Men som ni ser är det många personer inblandade, och det gäller att ni håller er uppdaterade i Slack-kanalen. Framförallt se till att hålla ångan uppe vad det gäller laborationerna så mycket som det bara går. Det var i stora drag. Jag ska se här, om vi tittar på själva laborationerna så hittar ni dem på GitLab. Och det jag tänkte lägga några minuter på här nu är Getting Started och lite hur ni kom igång och vilken hårdvara vi kommer jobba med. Så då byter jag tillbaka till PowerPoint-sliden här. Och vad vi kommer jobba med för hårdvara. Vi kommer jobba med en microcontroller. Och vad en microcontroller är en liten dator på en integrated circuit. Alltså en liten enkortsdator. Och den här typen av datorer då, det är ju oftast en dator som används för ett specifikt syfte. Om vi till exempel vandrar ner till kaffeapparaten och trycker på att vi vill ha en kaffelatte eller en svart kaffe, så är det en microcontroller inne i den här kaffeapparaten som faktiskt utför de här operationerna och styr då kaffeapparatens vattenventiler och kaffemalning och så vidare. Vi hittar de här typen av datorerna i allting runt omkring oss. I våra tvättmaskiner, i bilar, i robotar, i medicinsk utrustning, i radioutrustning och så vidare och så vidare. Så det här är verkligen en sektor som växer jättemycket. Och tittar vi på området IoT så är det ju faktiskt när man börjar koppla upp de här små datorerna mot internet. Det är då vi börjar kalla det för Internet of Things. Vilket är när vi har en liten dator som är också uppkopplad mot internet. En del av er har säkert hållit på att laborera med Arduino och så vidare innan. Och ofta så gör man det med utan någon typ av uppkoppling till internet, åtminstone om man köper de här standard kom-igång-kitten med Arduino. Då handlar det mer om att bara programmera en microcontroller. Det kommer vi göra i den här kursen också, men vi kommer också lägga på nätverkslagret, kommunikationslagret. Och typiskt då så är de väldigt resource constrained, så att det är typiskt är det väldigt lite processorhastighet och väldigt lite minne på de här typen av microcontrollers. Det finns en stor flora av olika microcontrollers. Vi har förstås valt en för den här kursen, jag kommer alldeles strax till det och jag kommer förklara varför. Och det vi har valt att jobba med i den här kursen är en microcontroller som vi kan programmera med MicroPython. Valet just på MicroPython är, det är flera skäl. Ni har precis läst en Python-kurs, och MicroPython är en nedbantad version av det stora Python som ni nu har lärt er. MicroPython är tänkt att vara helt kompatibelt med Python 3.7, vilket gör att utvecklingstiden för er som redan kan Python blir mycket, mycket snabb då. Så det är lätt att lära, det är objektorienterat, och det är en väldigt, väldigt stor fördel just vad det gäller MicroPython jämfört med till exempel en Arduino. Det är att det är ett interpreted scripting language. Det är ingen kompilering som behövs och flasha en firmware.
utan när vi jobbar med de här microcontrollers så ligger en Python interpreter på microcontrollern, vilket gör att ni kan köra rad för rad med kod direkt på er microcontroller. Det gör att utvecklingssidan, alltså, och det här upptäckandet går otroligt snabbt faktiskt. Dessutom så behöver man inte flasha en firmware varje gång ni gör någonting, utan det handlar om att skicka upp en textfil till microcontrollern som sedan blir ert program då. Det finns ju också en inbyggd error handling och den är easily extensible, alltså det är lätt att bygga på ett större program med det här. Så det finns många fördelar just att använda MicroPython. Jag sitter inte här och säger att det är det bästa för alla typer av projekt, men jag hävdar att vi har gjort ett medvetet val när vi har gjort detta valet för den här kurserna. Så ni vet backstoryn bakom detta då. MicroPython är då en implementation av Python 3 och den, vad ska jag säga om det? Det är i stora drag så kommer ni kunna köra nästan uteslutande alla program som ni har gjort under Python-kursen direkt på era microcontroller och det kommer fungera alldeles utmärkt. Det som är skillnaden är att det är vissa funktioner som inte följer med. Sannolikt är ingenting som ni har använt, men den är ju nedtryckt till en lite mindre formfaktor just för att den ska få plats på en microcontroller. Och alla typer av bibliotek fungerar inte på exakt likadant sätt. I stora drag så kommer det vara väldigt liten skillnad, åtminstone för the basics. Jag nämnde någonting innan där med att det går att köra rad för rad i de här programmen. Och jag tänkte egentligen att jag börjar med att visa lite grann. Och om vi tittar på en REPL, vad nu detta är för någonting, så är det faktiskt en read, evaluation och print loop. Och nu har jag bakom mig en IDE som heter Atom. Och denna är precis likadan som VS Code i den meningen att denna i stort sett är precis likadan. Det är också ett helt gratis program att hämta hem, precis som VS Code, och det bygger precis på samma plattform. Guiderna som ni har i Getting Started, de utgår från VS Code, men det är också möjligt att bara slänga in Atom istället om ni nu inte får det att fungera. Och det är faktiskt caset just för mig, när jag sitter precis vid den här datorn så fungerar inte VS Code något vidare bra på Macens M1 CPU, utan då fungerar Atom alldeles utmärkt. Vi rekommenderar dock att ni börjar med VS Code, vilket är den idén som ni redan använder. Vad är då en REPL? Och för att jag ska förklara det på ett bra sätt så kan vi titta längst ner här. Här har jag min REPL, alltså min prompt, min Python-prompt. Skriver jag någonting här nu? Jag skriver print hej. Jag vet att det är lite smått där, jag kan inte göra det större. Men då ser vi att det faktiskt exekverades just den här raden kod nu när jag skrev detta. Jag kan göra ytterligare ett exempel, och detta kan ni göra allihopa på era datorer om ni har konfigurerat sökvägarna rätt. Tittar vi på, så har jag bara en terminal öppen här nu, och om jag nu skriver Python rakt upp och ner, då startar jag upp min Python-program på min dator, och det jag landar in i nu då är alltså en REPL. Jag kan alltså nu skriva Python-kod och få det att exekveras med en gång. Och det jag gör nu, det är ju att köra kod rad för rad. Det är inte alltid så praktiskt. Och det ni ser precis bakom mig nu, detta körs ju på min dator. Alltså precis som ni har gjort inom Python-kursen.
Det kommer vi inte göra nu när vi kör med våra microcontrollers, utan då ska ni köra koden på eran controller, på eran microcontroller. Och då är det så att om vi tittar på hårdvaran som vi har nu, så är detta en själva microcontrollern här. Och det här är en Pycom Loopy 4. Det står det FIPY på den här, men det finns två olika varianter. Det här är själva microcontrollern. Den här behöver vi för att vi ska kunna koppla ihop oss, och den kallas ett expansion board, och den använder vi ju just för en development session, alltså ett setup här. Då har vi en möjlighet att koppla in lite externa sensorer och actuators och vad vi nu vill göra. Men framförallt så har vi en micro USB-kontakt på sidan, vilket gör att om jag sätter ihop de här två rackarna, och hur ni gör det, jag skulle kunna säga läs manualen, men se till att texten Pycom hamnar likadant, så har ni satt den åt rätt håll så att den inte vänder på den och sätter den åt andra hållet. När jag nu kopplar in denna med USB till min dator, då borde vi kunna se att någonting händer. Och då ser jag här nere att det står connecting to USB modem. Och i detta fallet så är min IDE direkt då kopplad till och rätt konfigurerad. Jag tänkte lite snabbt visa här nu hur ni lägger in. När ni använder Atom eller VS Code. Så om vi tar VS Code till exempel, vilket är den rekommenderade starten. Då går ni in under Extensions, Manage. Ni går in under Extensions. När ni är här så kan ni installera en hiskelig massa olika extensions. Men det ni gör är att ni installerar ett extension som heter PyMaker. När ni har installerat den så bör det vara så enkelt att ni kopplar in en USB-sladd. Det som ni kommer behöva, om ni inte redan har det inlagt på datorn, är en fräsch version av Node.js installerat. Men detta bör vara allt. När ni har kommit så långt, då, och det fungerar på precis på ett motsvarande sätt även på Atom. Då har de en package manager istället för extension manager, men i övrigt är det exakt likadant. Då kommer ni få upp en liten extra ruta här nere. Då kan ni se här att det faktiskt är ett extension här nu som jag kan klicka in och klicka ut då. Det jag vill nämna här nu, som brukar vara en stor förvirring när ni jobbar med just Pycom-enheterna, det är att se till att ni befinner er i ett eget projekt. Och vad menar jag med ett eget projekt? Jo, ni ser till att ni går upp och öppnar en mapp, en folder, så att ni får upp den som ett eget projekt. För det ni gör annars när ni trycker på Upload Project to Device och ni befinner er på fel ställe, om ni har öppnat en stor folder som innehåller alla era olika programkod eller vad nu än är, ni öppnar eran C-kolon på hårddisken och sen ser hela den här strukturen här. När ni trycker på Upload till Device, då kommer den här vilja flytta upp allting den ser i det projektet till eran LowPy, vilket inte är någon bra idé. Utan se till att ni befinner er nere i roten på projektet. Det är först då som ni skickar upp rätt filer. När jag trycker på Upload Project to Device, då kommer den skicka upp de filerna som finns i den här mappen. Det är precis som jag sa innan, är att det vi ser framför oss här nu, här nere, det är våran repo, alltså våra output ifrån våran kod. Här uppe så visar jag ju förstås den filen jag editerar i. Och någonting som är väldigt viktigt, det här står också i Getting Started och det står också i dokumentationen, men jag tänker att det kan vara värt att nämna ändå. Det är att i den här mappen nu så ligger det två stycken filer. Det ligger en som heter boot.py och det ligger en som heter main.py.
Boot är den som körs först. Så att direkt eran mikrokontroller startar upp, då kommer den starta automatiskt. Ni behöver inte skriva den någon annanstans, utan det är per default. Då kommer den starta upp bootfilen. Och sen kör den main.py. Ni behöver inte ha bootfilen alls. Det går alldeles utmärkt och köra ett projekt utan den. Så default är att ni har en fil som heter main.py. Där skriver ni er programkod. Den programkoden som ni vill ska köras på er enhet laddar ni upp genom att trycka upload project to device. Och sen kommer den automatiskt att köras när den här startar om. Och som ni märkte nu när jag tryckte på upload project to device, så kan ni se här nu att det är en liten LED-lampa som blinkar på den här. Och tittar vi på den koden jag har ovan här nu, så är det faktiskt så att jag importerar ett library som heter PyCom, och det är specifikt just för den här hårdvaran för att kunna integrera med just den här LED-lampan, så blev jag integrerad. Och sen importerar jag time, och sen har jag en while true loop nu som loopar igenom lite olika färger. Så det enda det här programmet gör är att göra lite olika färger på den inbyggda dioden. Det var väldigt snabbt grunderna i hur ni kommer igång och hur ni ska tänka just med PyCom-prylarna då. Om vi tittar på loopen så ser den ut så här. Det som är speciellt just med den här, förutom då att den kör MicroPython till skillnad från många andra microcontrollers som programmeras med mer hårdvarunära kod då, som C eller C++. Det är att den också innehåller en hel del olika trådlösa band. Det är det som gör det riktigt intressant. Den här lilla rackaren, den innehåller Wi-Fi, den innehåller Bluetooth, och den har även modem för LoRa och Sigfox. Vi kommer framför allt jobba med LoRa och Wi-Fi i den här kursen. Och tittar vi på de olika delarna, så har vi en expansion board, och sen så vill jag nämna också att det finns en antenn, och den behöver ni inte hämta ut med en gång. Den här antennen som vi ser här och som vi också kan se här, det är en LoRa-antenn. Och lite snabbt förklarat, jag kommer gå med igenom det mer sen, men vad LoRa är, så är det Long Range Wireless Communication. Det är alltså trådlös kommunikation, liknande Wi-Fi men ändå inte alls likadant, där vi kan skicka data över väldigt, väldigt långa distanser med otroligt låg energiförbrukning. Teoretisk räckvidd på LoRa är 10-15 kilometer, till skillnad från Wi-Fi då, som ni säkert har erfarenhet av att det kan vara betydligt kortare sträckor. Om vi rullar vidare i presentationen, så hittar ni all dokumentation för den här på hemsidan. Det som kan nämnas är att den här går med 3,3 volt, inte 5 volt. Det är väldigt många microcontrollers numera som använder 3,3 volt som standard. De grundläggande labbarna som vi har kommer det inte ställa till några problem, men det kan vara bra att ha i bakhuvudet att vissa sensorer faktiskt bara fungerar med 5 volt. Då behöver man tänka till lite grann med lite spänningsdelning och så vidare. Den här hårdvaran bygger faktiskt på Express IFS chipset ESP32. Så nu råkade sitta en klisterlapp ovanpå den här. Men bakom den här plattformen då, så är det en ESP32 som vi kan hitta i en hiskelig massa andra typer av microcontrollers också. Så att PyCom har, om man säger så, gjort ett paket av det här snarare än att de har utvecklat någon egen hårdvara. Expansion board hittar ni. Det bör finnas expansion boards och lowpies till alla er. Den här innehåller också en laddare.
Så om vi tittar på den här bilden så är det en liten vit kontakt allra längst upp i vänstra hörnet där man kan koppla in ett LiPo-batteri. Nu letade jag precis som jag hade något liggande på skrivbordet, det hade jag inte. Och det här LiPo-batteriet kan alltså laddas och av expansion boardet så att ni kan med ganska enkla medel faktiskt ta projektet med er någon annanstans med ett litet enkelt batteri. Det kan vara bra att veta att den möjligheten finns. Och det ser vi på den här bilden också att vi har en micro USB-port och det finns då en JST-port där för LiPo-batteri. Det finns ett gäng sådana batterier i vårt labb, men annars så kostar de inte många kronor att köpa till och de finns på bland annat Electrokit. Det går också att stoppa in ett micro SD-kort så att ni kan ha någon typ av extern lagring också på era projekt om ni ska använda den här till någon typ av loggning. Och då ska vi titta lite på mer hårdvarumässigt, för vi går in i någonting som är nytt för många. Och det här, just den här bilden vi ser bakom oss nu, så är det faktiskt en CCS-811-sensor som ligger där. Och den här mäter då luftkvalitet och koldioxid. Ett CO2-ekvivalentvärde, den räknar alltså fram CO2 utifrån andra parametrar. Den här lilla sensorn är en liten rolig rackare för den kostar runt en hundring och kan ju förstås användas i en hiskelig massa olika projekt för att mäta just luftkvalitet. Men när ni håller på och kopplar och utvecklar, då är en så kallad breadboard en fantastiskt bra sak att använda och jobba med. Och jag ritar ut två stycken röda streck på den här och det är mest för att ni ska få en liten uppfattning om hur de här fungerar. Och det här är egentligen bara ett kopplingsdäck, en kopplingsbräda. Och om vi tittar på en sådan jag har här så att kommer det i stora sätt vara att ni kopplar in er på den här. Ni sätter eran sensor eller vad ni nu vill koppla in och sen använder ni denna som kopplingsbrädan. Det brukar vara, och det är nästan alltid så, att som ni ser den här så är det i detta fallet de horisontella linjerna sammankopplade med varandra. Då är det alltså samma kopplingspunkt. Och i sidorna så brukar det vara vertikalt. Det här är typiskt en sån sak som ni kommer märka ganska snart om det inte fungerar. Tänk på att när ni kopplar med de här kopplingsbrädorna så att se till att det blir en bra kontakt. Se till att sladdarna sitter i ordentligt. För det kommer ni märka ganska snart, det är att direkt ni börjar jobba med hårdvara och ni har gått ifrån själva kodbiten så kommer det komma en hiskelig massa nya fel som ni inte upptäckt innan. Och det kan vara så enkelt som att det är någon liten glappkontakt eller någonting som inte riktigt fungerade med den här sensorn eller att ni har kopplat fel. Så var noggranna och ha ett stort tålamod när man håller på med detta. För det kommer gå fel. Försök att inte kortsluta. Och vad menar jag med kortsluta? Försök att se till att inte koppla ihop plus och minus utan att ha någon typ av last emellan. Då är det risk att ni förstör grejerna. Och när vi kopplar just med det expansion boardet så är de punkterna som ni ser på den skenan där nere är precis samma som ni har kopplingspunkter på i den microcontroller. De exposed pins om vi tar bort kontrollen och visar på det här sättet. Så de kopplingspunkterna vi såg det är samma som är ute i kanterna. Kan vara värt att nämna är att direkt man börjar ta sitt projekt till the next level, att man går ifrån en kopplingsbräda och börjar bygga ihop någonting, då är det sannolikt att man lämnar sitt expansion board och använder mikrokontrollen och det är då en lödpenna kan vara ett bra alternativ. Men fram till dess så är det bra att man vet att sakerna fungerar som man ska och då sitter man med kopplingsbräda och får allting att fungera.
Tänk på var antennerna ska sitta. Det finns också utskrivet i dokumentationen. Det finns två olika frekvenser just för LoRa, men vi kommer dit lite senare. Som jag sa, det är inte förrän labb nummer 4 som ni kommer jobba med LoRa. Men det finns två stycken kopplingsplatser och den europeiska frekvensen för LoRa är 868 MHz, vilket betyder att man kopplar upp sig med rätt antenn på rätt ställe. Wi-Fi-antenn behöver det inte. Det brukar aldrig vara några problem med den inbyggda antennen, så vi har inte ens bemödat oss om att köpa till Wi-Fi-antenner. Det är faktiskt olika längd på antennerna, så LoRa-antennen och Wi-Fi-antennen de jobbar på olika frekvenser, vilket gör att det är olika längd på antennerna. Kort också om var ni hittar pinout-diagrammet. Där hittar ni i dokumentationen, men den här är väldigt bra att ha som ett referensmaterial. Utgå från att ni bör kolla på pinout-diagrammet direkt ni ska börja koppla och göra ett projekt. Vad har vi för typer av sensorer i labbet? Vi kommer att ha det finns en hel uppsjö av olika sensorer. I de första labbarna så kommer ni jobba med dioder och lite temperatursensorer och en liten buzzer och så. Men i senare delen av projektet så kommer ni ju kunna jobba fritt med egentligen vilka typer av sensorer ni vill. Och i den här bilden som jag har bakom mig nu så har vi till exempel längst upp till vänster en DOT-11 som är en temperatur- och luftfuktighetssensor. Till höger så har vi en likadan, en DOT-22 som är också temp- och luftfuktighetssensor, lite dyrare och lite bättre. Och sen har vi Lux som mäter ljus och det finns då luftkvalitet. Och sen har vi en distance-sensor som är en liten ultraljudssensor. Den skickar ut en ultraljudssignal och sen mäter man egentligen bara hur lång tid det tar innan den här signalen kommer tillbaka. Och sen lufttryck. Det här är bara ett urval av de olika typerna av sensorerna som finns. Vi kommer dela mer information om det under kursens gång och ni kommer kunna hitta massa material online. Men det kan faktiskt vara så att det inte är någon dum idé att vandra ner till exempel till Kjell & Company och köpa ett Arduino startkit. För att ofta får man 25 stycken sensorer i en liten fin låda som inte kostar mer än några hundralappar. Och detta kommer ni ha stor glädje av just i den här upptäcka glädjen att hitta lite olika sätt att mäta saker runt om i världen. Ni hittar all dokumentation på PyComs hemsida. Utgå i första hand från docs.pycom.io och i andra hand så hittar ni också en hel del information just om MicroPython på micropython.org. Jag ska bara ta med det här just in case. Jag tror så här, och du lyssnar noga nu, jag tror att alla expansion boards är uppdaterade till nyaste firmware. Men skulle det vara så att det blir några problem med hårdvaran så kan det vara en bra idé att börja titta på om det eventuellt är så att det är en gammal firmware på ert expansion board alternativt eran LoPy. Jag nämner det här mest för att denna första veckan kommer kunna vara en del just av de här strul med den här karaktären. Atom or VS Code. Jag rekommenderar att ni börjar med VS Code och använder Atom i andra hand. Men de fungerar precis på samma sätt och ni kan egentligen välja fritt vad det gäller dem. När ni ska uppdatera en device firmware, det är en sån där bra grej att veta att ni kan göra. För det kan också vara en väg ut om ingenting annat fungerar och ni känner att ni vill starta om på nytt. Då kan ni alltså använda PyComs upgrade, firmware upgrade. Den här hittar ni på deras hemsida. Det finns ett litet program som ni kan hämta hem både till Mac, PC, Linux som ni kan använda för att uppgradera firmware. När ni gör det, då uppgraderar ni med den firmwaren som heter PyBytes. Och varför just det då? Det är att det är den de har, det är det som är den nyaste versionen. Men det är en liten rulllist där ni kan välja lite olika typer av firmwares, bland annat en legacy och så vidare. Jag rekommenderar att ni använder PyBytes, även om många av de andra säkert fungerar dem också. När ni flashar firmware så har ni också en möjlighet att klicka i reset och då kan ni reset config partition och NVS, så non-volatile storage partitions, och även trycka på erase during update på ett file system. Då kommer ni få en LoPy som är brand as new vad det gäller firmware. De här
Lowpies som nu ni hämtar upp i en helt opackad låda. De bör ni inte behöva göra någonting med, men se till att ni har koll på var ni hittar PyCom firmware update tool just för att kunna se till att ni har ny firmware på er device. Det var en snabb genomgång och kursintroduktion av kursen. Och med det så skulle jag vilja egentligen sluta med att säga att vi kommer synas närmst nu på våra laborationer. Ni kommer att få träffa alla oss lärare och labbhandledare på laborationer i både Växjö och i Kalmar. Se till att ta kontakt med labbhandledare och labbansvariga. Ni kommer få information på Slack. Ni får hämta ut era PyComs och ni får ta med dem hem. Det kommer krävas att ni jobbar på egen hand till väldigt, väldigt stor del. Och sätt tänderna i labbarna med en gång och försök att reda ut alla problem. Nästa vecka, tiden går snabbt, då ska ni vara klara med assignment nummer 1. Är ni klara med en assignment tidigare så föreslår jag att ni börjar redan med 2:an och sen 3:an. Det gör ingenting om ni ligger före i spåret. Men se till att hålla deadlines. Och det är en ganska bra stegring på laborationerna. Det kommer vara så att labb 1 är förhållandevis enklare än labb 2 och sen stegrade uppåt. När vi kommer till projektet i mitten av kursen, då kommer ni få välja ett projekt och ni kommer formera en grupp. Då vill vi inte att ni har laborationerna efter er. Jag hoppas att jag är tydlig nog med den biten. Så se till att hålla tempot uppe, hög fart i början för att det ska bli en bra kurs. Det var de stora penseldragen vad det gäller den här kursen och vi syns snart igen. Så tack så mycket.